Martin Johansson på plats här i Boston för att stötta brorsan förstås. Hur är det att vara på plats just nu? Ja, det är kul såklart. Ja, det är svårt att sätta ord på egentligen, men man är stolt. Hur har du följt matchserien hittills då? Vad säger du om läget nu? 2-2 här inför de tre, eventuellt tre sista matcherna? Ja, vi har sett de två sista matcherna här då i Boston på TV, men sista matchen kändes lite väl onödig att bort så enkelt kändes som. De var inte riktigt på tå då, men hemmamatch här imorgon, så det ska bli riktigt kul att se. Hur är det att följa en finalserie när brorsan ändå har så pass stor roll också i laget här som man har? Ja, det är kul det såklart. Jag är imponerad, helt klart. Jag trodde kanske inte riktigt att han skulle nå så här långt när vi var yngre, men han är väldigt duktig. Hur ofta har du varit över och sett han spela här och borta med tanke på att du har ju din egen hockey hemma som pågår? Ja, men han har väl varit här i 8-9 år snart tänker jag. Jag har väl varit här i 6-7 gånger i alla fall. Men det här hoppas jag blir den absolut roligaste. Ja, vad tror du då? Tre matcher kvar, kommer det bli 7 i det här? Jag hoppas inte det. Det blir nog lite väl nervöst egentligen, men jag hoppas att han tar två raka matcher här nu. Det skulle vara både skönt och roligt. Och till sist så har du också ett nyskrivet ettårskontrakt också med Färjestad. Hur känns det att fortsätta säsongen där, Karlstad? Ja, fantastiskt kul. Jag har ju både hus och barn och lite släkt och sådär i Karlstad, så att det känns väldigt bra för att fortsätta i Färjestad ett år till.